Hej, Kalle Ridevall här, forward i HV71. Här bor jag. Välkomna in. Här är min fru, Hanna, och son Noah, som är 3 månader. Vinka. Ja, då står vi här i hallen när vi har gått in. Det är ju en lägenhet hyrt av HV här, så det har varit många spelare som har bott här. Ja, vi kan börja här i sovrummet som vi har direkt här. Klassisk queen size. Med fin utsikt över Vättern. Kanon på morgonen. Man försöker vakna till lite grann och kunna kolla ut över vågorna. Ja, vi går vidare så kan vi gå in till Noahs rum. Här är alltså sonens rum, Noah 3 månader. Han har precis fått sin första racermatta. Det är väl en sån grej man kommer ihåg när man var ung själv som man tyckte var väldigt rolig och man uppskattade mycket. Han leker väl inte med någonting än egentligen, men det kommer nog snart. De här leksakerna är en hel del faktiskt ganska roligt. Det kommer från Martin Törnberg, som jag tror de flesta HV-fansen känner igen. Vi fick låna dem, eller de skänkte väl en hel del också, så att det var kul. Några av hans första leksaker. Så har vi en liten gässing också. Föräldrarna kommer ofta på besök och kollar på helgerna, eller så är det alltid någon kompis som kommer ner och kikar. Så det är bra att ha. Även Noah då har en väldigt fin utsikt över Vättern. Ja, då går vi vidare till vardagsrummet. Här är då vardagsrummet i lägenheten. Ja, bästa delen med det här rummet tycker vi har helt klart i utsikten. Det är vatten i stort sett, ja, allt man ser. Så det är väldigt skönt. Vi har även försökt skapa någon slags, jag vet inte, tropiskt tema eller vad det är på den här väggen. Vi hade ganska mycket yta och visste inte riktigt vad vi skulle göra och hitta den där på Ikea. Och tycker den passar in bra. Vi har köket i den här hörnan. Används flitigt. Tycker om att laga mat, så att det blir några timmar där om dagen man spenderar på olika recept och sådär. Försöker alltid lära sig något nytt. Ja, just nu är det ju Halloween-tider, så en liten rolig detalj vi har nu är väl våran pumpa här som vi har gjort. Ja, sådär ser den ut. Han har slagit ut framtänderna på höger sidan, det måste vara en puck eller någonting. Så att, ja, det är väl lite hockeyinspirerat. Ja, nu är vi, jag kan säga det lite märkliga rummet. Jag har inte riktigt förlorat ut vad vi ska göra här än. Det är väl någon slags inglasad eller inväggad balkongvariant. Just nu så hänger vi mest tvätt och sånt där till det här rummet. Men att sitta här och kunna kolla ut med trafiken om man tycker det är kul. Det händer lite grejer på kvällen och sådär. Eller om man vill sitta och kolla på vattnet. Ibland är det mycket vågor och sånt där. Man sitter ganska harmoniskt och sitter och kollar. Så att här är väldigt fin utsikt och jag gillar även att man kan se ner till piren som är bort till vänster här då. Ja, en återkommande grej om man kör cribs-tema är väl att man kollar i kylen, så jag kan väl visa er snabbt vad jag har där inne. Det var någon som såg hungrig ut, lite dräggen. Ja, först har vi frysen. Där har vi lite klassiska grejer. Nu när man är hemma i Sverige är det så skönt att man kan ladda upp med klassisk Kröger. Pytt, vi har lite frusna bär och sånt där. Mycket grönsaker är viktigt för att hålla sig frisk under vintern. Och sen har jag faktiskt, det här är väl fusk, hyllan här nere. Billys panpizza. Det blir en och annan. Ibland får man undra sig lite. Så har vi vanliga kylen. Det är väl faktiskt dags att ladda upp nu. Vi brukar gå och storhandla en gång i veckan. Och just nu ser det lite tomt ut faktiskt, så att det är nog dags snart. Men här, som jag sa tidigare, vi lagar väldigt mycket mat. Många olika rätter, så det blir mycket kyckling, köttfärs, allt möjligt egentligen. Så att, det är väldigt kul att laga mat, det tycker vi båda. Så att, den här kylen används flitigt. Ja, nu har ni sett hur vi har det här i Jönköping.
hur Noah bor, hur utsikten är här i vår lägenhet. Och med det tackar vi för oss och hoppas att ni har det bra. Hej då!